Hej Jonas Birgersson. Så här såg det ut, det första numret av tidningen Den nya ekonomin. Första numret, år 2000. Står det Framfab har Soul, hela listan på Sveriges 15 coolaste företag. Och så skider du omslaget. Ja, precis. Med en påmålad guldring i Photoshop. Exakt. Du har faktiskt litet afro här inne i tidningen. Ska vi se. Där. Här. Dock inte äkta, tror jag. Nej, det känns också Photoshop, jag tror. Mycket kan man anklaga mig för. Men jag har blivit utsedd i flera år i rad till Sveriges sämst klädda näringslivsprofil. Men afro tar jag inte. Men det kommer kanske. Ja, för det här toppar framför listan. Och det var så här stämningen var år 2000. Och det är så många, minns det ju, liksom, du personifierade internet då för många. Men jag tycker att vi börjar från början, för det började väl med rollspel. Mm. Kan du berätta? Ja, precis. Det var i femte klass när vi gick på Klostergårdsskolan, några stycken, så var det en kompis till oss som flyttade ner från Borås, Sven Minnings, och då hade han med sig Advanced Dungeons and Dragons, och sen så hade han också med sig det som vi kunde läsa själva, Drakar och Demoner då, första utgåvan. Och då började vi spela rollspel, och det ledde sen till en förening som heter DMF, och det ledde sen till ett riksförbund. Men det var egentligen då som vi började organisera verksamheter och få andra människor att jobba tillsammans. Och det har varit lite så tema sen dess faktiskt. Berätta, den här föreningen som ni startade, hur gamla var ni då? Vi gick i femman, och då var det så att om man skulle få låna fritidsgården och kunna ha verksamheter där själv, då behövde man en förening. Så då startade vi en förening för att kunna göra detta. Och det var faktiskt väldigt, väldigt kul. Föreningen började ju väldigt litet då när vi gick i femman. När vi sen, en annan viktig person som jag sprang på i nionde klass gick jag, han gick i åttan, Viktor Södersten. Vi korriderade i korridoren på Svaneskolan, och då ledde det till att vi hade ett stort, djupt, vi var oense om en historisk fråga angående Maginot-linjens betydelse. Och det får jag säga då till historien då att Viktor hade rätt. Men det här ledde då till att vi upptäckte varandra. Han hade en liten förening och vi hade DMF, och så slog vi samman de här två föreningarna. Och sedan så började vi då driva lite mer utåtriktad verksamhet där vi bjöd in fler människor och ville att fler människor. Det var väldigt många som spelade på den tiden, men det var inte så många som spelade organiserat. Och varför ville du göra det? Varför kunde inte du fortsätta spela? Jo, vi spelade ju mycket, men det var lite kul att ha den här föreningen. Det var lite kul, man kunde göra mer saker om man var organiserad. Det här ledde sen vidare då till gymnasiet, och på gymnasiet så arrangerade vi då till exempel festverksamhet. Det var ju då att vi var ju 16-17 år, vi kunde inte beställa en öl någonstans. Däremot kunde vårt organisationsnummer beställa 60 backar öl av Prips. Eller Spendrup, ska jag vara korrekt. Historiskt korrekt var det faktiskt Spendrup som var leverantör. Så det var rätt så roligt. Vi hade 60 backar öl på balkongen samtidigt som vi inte kunde beställa en i baren. Men vi arrangerade hela den här festverksamheten då för att vi skulle kunna hyra en egen lokal och kunna ha och spela i. Och rollspel är ju rätt så utrymmes effektivt, men när man ska spela figurspel och stora brädspel, då är det praktiskt att kunna ha dem stående uppe under flera veckor då. Så det här ledde till en festverksamhet, så att den lilla föreningen från 15 personer 87 till 91 så hade vi blivit 1500 personer. Och det var ju, de flesta var ju där för att antingen gå och titta på bio eller för att vi hade då den här festverksamheten. Under de här åren så stötte du på internet för första gången. Mm. Kan du berätta vad? Det var i samband med att vi 91 hade gått med i Riksförbundet. Det fanns ett riksförbund grundat av ett gäng mycket framstående personer i Uppsala och Linköping, i framstående i spelkulturen då. Bland annat Christer Pettersson och Fredrik Innings. Fredrik Innings var första ordförande, Christer Pettersson var vår första kanslist som höll ordning på oss. Och då gick vi med vår förening, och tillsammans blev vi då 3000 medlemmar. Jag blev vice ordförande. I samband med det här, så när vi då hade styrelsemöten och började prata om hur skulle vi kunna jobba effektivt, hur kan vi göra det här på smart sätt. Då hade vi ett sånt här tidigt beslut om vi skulle hoppa på det som alla andra gjorde.
De använder då ett system som heter First Class med en liten klient och lite databaser och sånt där. Men då bestämde vi oss för att vi skulle ta den lite svårare vägen när vi skulle jobba över internet då. Och då var det ju, internet hade jag först sett ett par år tidigare på LTHs datasalar. Och vi hade ju då också, Christer Pettersson var ju också med i den här mycket framstående dataföreningen. För det fanns föreningar då, både på LTH och också på Linköpings tekniska högskola som hette Lysator. Som var väldigt, väldigt duktiga. Och därifrån fick vi då kompetensen att sedan genomföra då det här beslutet som vi tog i styrelsen. Att ja, men vi ska satsa på det här med internet. När du såg internet i datorsalarna, vilket år var det? 89 eller? Ja, men det tror jag. 89, ja. 90, någonting sånt. Vad såg du då? Kommer du ihåg känslan? Var det en aha-upplevelse? Eller var det, liksom... det första man såg det var ju det att det var Unix-datorer och sen var det då att universitetet hade ju då de här värsta Unix-datorerna från Digital och Sun, och de var ju fantastiskt dyra. Men de hade ju färgskärm. Det var ju otroligt häftigt att kombinationen av färgskärm och Unix var väldigt ovanlig. Vi hade ju haft datorer och vi höll på med Atari. Vi byggde upp våra första medlemsregister och sånt där på en Atari Mega 2 och sen en Mega 4. Vi hade en tidigt en laserskrivare för vi gjorde egna tidningar och sånt där. Men just det här, och så hade man ju sådana här US Robotics 28.8 modem och sånt. Men just när man då kunde börja förstå det här med internet, att man kunde lägga upp webbsidor så att medlemmarna själva, det var väldigt pragmatiskt i början, medlemmarna själva skulle kunna skriva in bidragsansökning, de skulle kunna själva ändra sina adresser och sånt där. Och det var lätt att se sådana beslut om man själva suttit och tillsammans med några andra knackat in över 1500 adresser. Men förstod du en del av potentialen med internet? Jo, men det gjorde man. Och det var ju också just att man har en kontext. Vi hade två kontexter. Det ena var ju då att organisera människor och deras verksamhet. Den andra kontexten var ju spel. Så det som fanns på den tiden som var helt fantastiskt, förutom BBS-arna som ju var lite allmängods. Och det var ju lite den tidens Pirate Bay, om man säger så. Man fick ladda upp. Laddade man upp 3 bilder så fick man ladda ner 10. Och så höll systemet reda på det. Men det som var kul då, det var ju att man kunde spel också. Och då var det de här textbaserade spelen med MUD. Och MUD var ju verkligen de här första riktigt, riktigt häftiga multispelarna. Så det var flera hundra personer som spelade liksom tillsammans. Och det kunde de göra för att det var textbaserat och för att det var Unix och för att det var de stora dataföreningarna runt tekniska högskolorna. Men det såg vi att det där kommer ju att bli mer intressant. Och så kunde man då fundera lite på vårt rollspelande, våra strategispel. Tänk om man kunde spela med folk över hela världen samtidigt. Så det var den ena kontexten. Den andra kontexten var där. Tänk om man då kunde just sprida information till alla. För då hade vi ju gått från, vi var 30-tal föreningar i förbundet 91. Och sen efter, jag har varit med då ett par år fram till 95, så jag var 4 år som ordförande då. Då hade vi ju blivit ungefär 30 000 medlemmar istället för 3 000 medlemmar. Från 30 föreningar till 1140 föreningar. Varför ville du expandera så där? Jo, men det var ju att vi tyckte att rollspel var en väldigt, väldigt bra aktivitet. Och vi brukar skoja om det, och det gjorde vi även som vi, när vi senast startade företag och sådär. Skojade om det att varför är det så att det finns otroligt mycket specialisering, otroligt mycket särbehandling på ett positivt sätt för allting i Sverige, utom sånt som har med hjärnan att göra. Så jag kommer faktiskt ihåg, jag var inne och pratade med min rektor och sa att för på den tiden så hade man då special program för handboll naturligtvis här i Lund. Man hade även en del för basket. Anpassade studier, man fick välja bort en massa ämnen och sånt där. Och helt enkelt då utöva det man skulle bli bra på skoltid. Så då gick jag in till rektorn och sa att jag skulle vilja göra en elitsatsning på historia. Och då i Lund, så då sa han, det här är ingen jäkla elitskola. Det blir ingenting på det. Så att vi hade mycket diskussion om det här med just de här gymnasieprogrammen som var anpassade för idrottslinjer och sånt där. Och så undrade vi, varför kan man inte få vara bra på det här? Och då tänkte vi att spelen var ett sätt för folk att få använda den inre muskeln så att säga. Och helt enkelt träna och diskutera. Men också det här med spel är också att man försöker ju också tävla lite. Så det fanns också lite av den. Jag var aldrig så fanatisk med just själva det här tävlandet. Men just att man kunde mäta sig och förstå att samma problem kunde lösas på väldigt många olika sätt. Och det finns, det fina med rollspelen är ju att det finns inget rätt och fel.
Det finns inget färdigt svar. Där man uppfinner berättelsen medan man håller på. I den här tiden, när du är 20-årsåldern, vad ville du jobba med när du blev stor? Du var ju expansiv och driven och så, men vad skulle du bli? Liksom, fanns det någon tanke? Jag har aldrig haft någon sån tanke. Jag har inte haft någon tanke om vad jag ska bli när jag blir stor på det sättet. Om jag inte var väldigt liten, och då tror jag att jag ville vara lokförare och sånt. Men det enda riktiga jobbet jag haft, det var när jag pluggade efter lumpen. Så pluggade jag. Jag hade börjat plugga på universitetet innan lumpen och sen pluggade jag efter. Då jobbade jag timmar som vikarie, helgvikarie i hemtjänsten i Malmö. Jag har också jobbat lite i kök. Vilket min gamla köksmästare här på Krog Clemens i Lund fick sen höra att jag hade kört ett helt restaurangkök baserat på det lilla jag hade lärt mig hos honom. På hemtjänsten och serverat liksom 250 dagens. Sen undrar de om de har någon bra riskförsäkring. Men jag har aldrig haft något, riktigt jobb om man säger så, förutom det där. För det jobb som du får sen är egentligen en förening. Det utgår från en förening. Ja, precis. Först blev jag anställd i, jag fick ersättning för att arbeta i DMF. Det fick jag. Och sen så fick jag ersättning som ordförande i Sverok. Så att, men det var ju också att man jobbade med sin hobby så att säga. Så att det är nästan så att hade jag haft de ekonomiska möjligheterna vid det tillfället så hade jag ju kunnat betala för att få göra det där. Men sen så blev det så att vi då ville ju då när vi kom på riksplanet med Sverok så ville vi också expandera. Sprida den här, som vi tyckte då, fina verksamheten till fler medlemmar. Och då var det ju att vi hade ju väldigt begränsat med pengar. Vi hade börjat få lite bidrag från Statens ungdomsstyrelse. Men de pengarna skickade vi vidare, 90-95% av, till spelföreningarna. För de skulle göra själva verksamheten och köpa spel och spela och sådär. Och det var Fredrik Innings idé och en väldigt bra princip. Det bröt ju tvärt emot alla andra traditionella riksförbund där föreningarna ska betala in till distriktet som betalar in till förbundet. Här tryckte vi pengarna ut mot medlemmarna. Men det gjorde att det fanns inte några speciella pengar. Så då började vi prata med företag för att vi skulle få dem att vilja hjälpa oss. Och då var det ju via Älvsjömässan och en driven projekt, eller förlåt, först Sollentuna-mässan. Och sen så var det en driven projektledare där som hette Åke Pettersson. Och via honom sen så kommer vi då vidare. Ja, precis. Vi har ju gått ner i källaren här och letat efter lite olika, lite ditt och datt från Framtidsfabrikens historia och även Sverok historia. För här har vi en pärm där det står Mässan 1994, Birger. Just det. Vad hittar man här i? Här hittar man lite olika saker. Dels är det Åke Pettersson och vi arrangerade någonting 1993. Då gjorde vi vår första mässa på Sollentuna. Bland annat så gjorde vi en aktivitet som jag tror aldrig har gjorts senare. Och jag tycker att det kan vara rätt så vettigt. Vi arrangerade nämligen för att göra något spektakulärt för att dra folk till den här spel- och hobbymässan. Så arrangerade vi envägs paintball. Helt enkelt så att man betalade 20 kronor och sen så fick man skjuta paintball på medlemmar som hade klätt ut sig i lite overaller och var någon sorts rymdvarelser som försökte springa mellan lite olika skydd medan då folk stod och sköt paintball på dem. Så långt så var det lite utflippat, men det som var den riktiga kryddan på det var att efter det så fick de som hade skjutit sätta på sig overaller och sen sköt medlemmarna på besökarna. Och det blev lite halt efter ett tag, men det var faktiskt ingen av besökarna som inte ville vara med på även den mottagande delen. Men om man tänker på det här du berättar nu och sen tittar på det här är ju 7 år senare. Det måste ha hänt ganska mycket mellan det här åren 93 och år 2000. Från rollspel till... Precis. Etta i Sverige liksom. Precis. Och 93 då så var det sådant under mässan. 94 så gjorde vi, och de blev väldigt nöjda. Det var mycket folk, det blev en hel del skriverier. Förvånansvärt så var det ingen som skrev om misshandel eller att man sköt på folk med paintballvapen. Men vi fick rätt mycket positiva skriverier, vi fick rätt mycket nya medlemmar. Och i samband med detta
så arrangerade Åke Pettersson, projektledaren på Sollentuna-mässan, lite olika kvällssittningar där han bjöd in olika människor som hade olika idéer. Och genom det här så träffade jag då Jan-Erik Fiske, doktorand från Handel som jobbade med Ericsson och liksom framtida strategier och även Televerkets framtida nätstrategier. Och även lite senare en person från Tele Research som heter Ken Seder. De här då gjorde att vi tillsammans med Telia fick Telia som huvudsponsor för en mycket större aktivitet då, den som du hade uppe, som var då 94 på Älvsjömässan. Och där var det då väldigt mycket folk. Vi var över 100 ideella som visade olika saker. Alla traditionella delar med rollspel och konfliktspel, figurspel. Vi hade levande rollspelet Värdshus uppbyggt av Linköpingsgänget. Tekniken då? Precis, så de var på ett ställe. Och sen var det då den här tekniken och då visade vi bland de första sådana här riktigt stora, häftiga online-spelen som använde internet, som hette Air Warrior, där man flög runt dagens grafik så skulle folk inte förstå att det var ett spel som gick att spela. Men då spelade man just i en delad värld. Och för alla kids idag som aldrig har sett några spel där man inte bara kan hoppa in och köra allting och flyga och tävla med kompisar, så verkar det helt märkligt. Men 94 så var detta state of the art. Vi hade alltså ett speciellt team från Telia Research som hjälpte till och drog ut 8 ISDN-linjer till Älvsjö för att man skulle kunna få det här att fungera. Och det var väldigt, väldigt kul. Men det här gjorde att vi fick igång ett samarbete med Telia 94. För då fick ni kontakt med några personer från Telia? Precis. Med Jan-Erik Fiske som var egen konsult och jobbade med de här. Och Ken Seder då, som från Telia Research. Och genom Ken Seder sen fick vi också senare kontakt med Mattias Söderhjelm. Som hade då jobbat på, han är teknisk fysiker i botten. Och sen jobbat då med Telias framtida strategier. Och vad ville de ha ut av er? Liksom? Varför? Ja, men det var de... ju några som spelade spel. Liksom, ja, precis. Men de förstod den här kraften. Och då var det så att de hade då tittat på, framförallt Ken jobbade mycket med trendspaning och sånt på Telia. Och han hade då varit över och tittat i USA på AOL. Och man hade då kring uppringt modembaserat internet. Så hade man då byggt upp väldigt starka communities. Och det var ett exempel då, AOL var ett av de stora exemplen, där man då hade fått fantastiska mängder innehåll skapat av användarna. Så det här med användarskapat innehåll var väldigt starkt. Och här fanns då plötsligt en organisation som organiserade tiotusentals medlemmar inom någonting som ungdomar tyckte var spännande och intressant. Och sen är det här med spelen, som alla flickvänner vet. Spelen tar väldigt, väldigt mycket tid. Telias affärsmodell var ju faktiskt att få folk att ha luren igång. Exakt. Så varje minut folk spelade spel online på den tiden gjorde ju att Telia kunde plocka in de här minutkostnaderna. Och på den tiden, kära ungdomar, så var minutkostnaderna väldigt höga. Man kan bara jämföra så att när vi drog igång bredbandsbolaget lite senare, 98, då var det så att då gjorde Telia en stor prissänkning. Fram till 98 så var det så att priserna var väldigt höga. Och det var ju det här med att man hade ju lokala telefonnummer. Då skulle jag ringa från Lund till Malmö. Då var det ju dyrare än om jag ringde till kompisarna i Lund. Och det var ett väldigt finmaskigt nät av de här små teleområdena som de hette. Men det är faktiskt så att om man jämför sig att idag så är det billigare att ringa till New York än vad det var att ringa från Lund till Malmö före 98. Så att det här med att man ringde upp internet, det var ju en fantastisk möjlighet för Telia. För Telia. För de på Telia som såg möjligheten. De flesta på Telia tyckte att man skulle förbjuda det här med modem. Mm. För det var jobbigt för telefonväxlarna. För att istället för att då prata om några minuter, det här man pratar om Erlang, så pratade folk i timmar. Och då var det uppe på högsta ledningsnivå att man skulle förbjuda internetaccessen. För det störde huvudverksamheten. Och då var det då jag och några andra som hade jobbat på ett sådant här argument. Men tänk nu på, hur tar ni betalt per minut? Det då går från några minuter till några timmar per person. Vad innebär det för er? Och vad gjorde Telia då? Och då började faktiskt Telia långsamt svänga. Det var ett jätteföretag med enorma resurser. Det här var den här gyllene tiden från telekombolagen. Man hade oändliga ekonomiska resurser. Var det någon amerikansk professor som sa något kul så kunde man sätta honom på planet nästa dag. Liksom. Ta honom till Kista och prata om de här grejerna. Men det ledde då till att Telia satte upp någonting som fick namnet Division
DMM, Division Multimedia. Och då var tanken att Telia skulle då ta upp kampen med Tele2. Tele2 hade då väldigt tidigt satsat på stora mängder modempooler som man kunde ringa upp. Och det berodde på samtrafikavtalet var inte genomtänkt när det hände att internetbeteendet kom. Så det gjorde att väldigt stora pengar flyttades från Telia till Tele2. Och det blev Telia jätteirriterade på, och då satte man igång legalt och bråkade om det. Men samtidigt så skulle man då, vi ska bli bäst på uppringt internet. Och för att få till det då så skulle man då få till svenskt innehåll. Och då startades Division M, och då skulle de starta lite olika saker. Framförallt så var det att de satte igång det här projektet Passagen. Och då var det samtidigt på posten, så hade man, som också på den tiden hade väldigt gott om pengar, stora resurser. Så hade man kommit fram till att man skulle då satsa på något som heter Torget. Båda hade som syfte lära svenska folket så fort som möjligt att internet finns och är bra. Och för att göra det så skulle man då ha intressant innehåll på svenska. För det skulle bli lättare för folk. Och det också för de ungdomarna som växer upp idag som har liksom paddan i handen och har engelska nästan som första språk. En abstrakt situation. Men då var det ju de här portalerna som var liksom ingången till internet för alla. Alla hade ju det som startsida också. Precis. Och då var det ju då att då hade man ju sett det här och AOL hade gjort det. Att då hade man en sån tvingande startsida. Telia hade ju den väldigt länge och den var väldigt, väldigt irriterande och fungerade väldigt, väldigt dåligt. Vi var väldigt mycket emot den. Att du var tvungen att ha ett litet webbfönster igång. Stängde du det fönstret så kopplades du ner. Sen naturligtvis blev det till allt som vanligt då, en massa hackingverksamhet och man kunde komma runt den här och så. Men det som var väldigt synd var att det som var fantastiskt tänkt, alltså det var otroligt hög akademisk klass på Tele Research. Det var alltså verkligen världsledande forskning. Televerket hade gjort fantastiska saker, man var liksom kravställare som gjorde att Ericsson kunde bygga världens första automatiska televäxel, världens första digitala växel, världens första automatiska digitala växel, senare världens första mobilsystem som då först något som heter MTB, sen så NMT och sen så då GSM. Otrolig resa. Men vid den här tiden så är du fortfarande ordförande för en rollspelsförening. Ett förbund. Förbund, ja. Men då händer det som förändrar det, som tar dig ett steg närmare den här första sidan. Ja, precis. Och då är det så att det blir ju då ett antal olika aktiviteter. Tele Research håller på med det här. Och då hade de ju den här fantastiska situationen. Då hade de ju Torget, de hade Passagen, båda skulle göra detta. Och då fanns det en väldigt intressant, klok diskussion att man skulle slå samman de här. Tanken var då att posten ville att e-handel skulle hända. Man visste inte att det hette e-handel då. Men man visste att man ville att folk skulle beställa över internet. Så man ville ha postorder via internet som skulle sen fysiskt behöva levereras över posten. Så de skulle sälja en massa paket. Och paket tjänade de jättemycket pengar på. Telia ville sälja en massa samtalsminuter och ville då koppla ihop det här. Sen inträdde då det här ologiska. Det här var alltså världsklass, det här var det absolut mest avancerade utanför USA. Då inträdde det här politiska, det här tråkiga. Så det innebär det att posten blir Torget, posten blir Telias accessdivision, de som kontrollerar modemen. Torget blir Telias startsida. Passagen blir inte Telias startsida. Och det blir inte en portal, det blir två. Vilket är för posten och Telia fullständigt vansinnigt. För internetutvecklingen i Sverige, kanske en viktig katalysator. Plötsligt så fanns det två stora bolag, mycket resurser och som plötsligt tävlar de att göra exakt samma sak. Så där det inte hade funnits någonting innan så fanns det nu plötsligt en marknad. Här är någon som gör någonting. Honom ska vi ha till Torget. Nej, honom ska vi ha till Passagen. I det här då så blev vi en möjlighet för Telia att försöka bygga upp en massa innehåll och göra olika saker. Och då slutade det med att Telia ville betala 300 000 kronor till vår underförening som vi hade när vi arrangerade mässorna. Och då Passagen, Ken Seder, vill göra detta. Telias revisorer slår klackarna i backen. Men för vad då? Varför ska ni få pengar? Vi ska få pengar för att vi ska utveckla innehåll till Passagen. Bland annat spelrecensioner och lite annat. Alltså ren text helt enkelt? Text och lite bilder och liksom egentligen sådär att community-grejer. Folk skulle kunna prata om vad finns det för roliga dataspel. Och framförallt var det uppkopplade spel då. Men det var inte alla sorts spel.
Det var det vi skulle leverera. Sen blev det så att vi levererade lite annat, men kan jag komma tillbaka till. Men det intressanta var att varför vi var tvungna att bli bolag, det var för att Telias revisorer, som hade krigat lite med passagen innan, om att det gick pengar till Riksförbundet, det gick pengar till olika sådana här saker. Nu sätter man i foten, vi vägrar betala ut de här pengarna, för det här är en icke-avtalsbar part. 300 000 för en månads arbete, då måste det finnas ett aktiebolag på andra sidan. Så då fick vi höra av Kenna, tyvärr kan vi inte göra detta, men han berättade kontexten. Så då ringde vi upp nästa dag och sa att nu har vi ett aktiebolag. Och det var så vi startade fram. Vilka var ni som startade? Det är jag, det är en kille som heter Mattias Lindberg, en kille som heter Jonas Bergenudd. Och sen så lite senare så ansluter du också Bo Wetter. Och sen hade vi då min klasskompis Petter Birgersson. Inte släkt, men vi satt i samma bänk 3 år på gymnasiet. Så detta var då som gillar rollspel och startade ett företag. Ja, precis. Då var det så att vi var tre som då verkligen var spelkillarna. Det var jag, Mattias och Jonas Bergenudd. Och sen så var det då Bo Wetter som var praktiskt lagd, hade hjälpt oss med vår spellokal. Och Petter Birgersson då hjälpte till med massa olika saker. Han var journalist och han skrev texter och dessutom så hade han ju körkort, vilket var fantastiskt praktiskt när man skulle göra mässor. Men sen så får ni göra lite nya saker också för... Precis, så upptäcker vi, när vi håller på att göra de här spelrecensionerna så är det så att då har vi då, och det är Jonas Bergenudd som gör vår första produkt. Han utvecklar då någonting som vi kallar för den automagiska väven. Så han bygger då en liten databasdriven produkt i FileMaker och alla sådana här små verktyg som man hade på den tiden. En grej som gör att han slipper göra HTML-sidor av mina och Mattias Lindbergs spelrecension. Så då får vi ett verktyg att stoppa in text och lite bild i och så blir det en webbsida. Och så då levererar vi lite spelrecensioner till passagen, men vi levererar också den här automagiska väven. Och så berättar vi då för dem, när de nu sitter här ute i Nacka strand, i helt nya lokaler, allting är liksom full fart, man har liksom sådana här warboard där man liksom varje dag river ner ett papper. Man ser liksom där dagar till lansering. Och när det är typ 30-40 dagar kvar så har man ju fortfarande nästan ingenting. Så då är det ju en väldigt, väldigt, väldigt press på att man ska få fram saker. Och plötsligt då så var den här automatiska väven lite intressant. Och så jobbade vi lite vidare med Telia. Sen ledde ju det här till att Telia var också runt samtidigt och pratade väldigt mycket med olika företag för att berätta om att det här fanns, för de vill ju sälja annonser. Problemet var ju då att de skulle sälja annonser. Ni ska ha en annons på internet. Och då sa företagen, vad är internet? Och då träffade de mycket företag. Och då bland annat hade de en medarbetare som hette Staffan Ekholm. Staffan Ekholm var då bland annat, han var många saker. Han var bland annat säkerhetschef på passagen. För det var ju då att folk var så rädda för allting. Så att Staffan Ekholm är liksom en gammal handbollsspelare. Han var inte speciellt gammal, han var i samma ålder som du och jag. Eller som jag. Men det ledde då till att... De här olika företagen träffade. Och sen så fick vi då det blev lite omskrivet då med passagen. Det omskrivet att vi gjorde lite saker. Vi fick ett uppslag i Dagens Industri. Och det kopplades då lite managementkonsulter ihop oss med det här med internet. Och det ledde då till att vi fick träffa Bilias koncernledning i Göteborg. Som är då så det första jobbet leder till fler jobb? Precis. Plus tidningsartiklar? Precis, eller man kan säga att det första jobbet leder till ett uppslag i Dagens Industri som skrivs av den, numera tror jag inte den finns ens, den lokalavdelningen i Malmö. Som gör ett uppslag där jag sitter och ser lite konstig ut och håller i någon kristallkula och det här med internet kan bli något. Men det plockas upp av Bilia. Och vi, på något sätt så får man de här kontakterna, de här managementkonsulterna. Hjälper oss in där och ska träffa koncernledningen. Och det leder då till att vi får en möjlighet att bygga en informationskiosk. Men vi bygger då informationskiosken i HTML. Så vi bygger den inte. Vad är det för något? Det är också sånt som är svårt att förklara för folk som har vuxit upp med internet bara. Men på den tiden så fanns det alltså vissa olika sådana här. Man hade CD-romer. Och CD-romerna behövde man ju datorer och CD-romspelare till. Och det var faktiskt då inte allmängods. Och då gjorde företag och organisationer sånt att man ställde upp en dator med en CD-ROM i och sen så hade man en liten otroligt ofungerande klickskärm och då var det en informationskiosk. Så idén var att man skulle då i Bilias rum där man visade nya bilar
har en informationskiosk, kunna klicka på den här, byta fälgar, byta färger och sen skriva ut den här. Och sen ska man kunna gå med den till sin säljare. Så man skulle göra lite av jobbet själv. Liksom. Och det fick ni göra? Och det jobbet lyckades vi då få uppdraget att göra. Och samtidigt så översätter vi gör det här och så får ni samma innehåll på det här nätet utan extra kostnad. Liksom. Och så var det då att det blev ju väldigt lite intresse för informationskioskerna. Men hastigt och lustigt så hade då Bilia, som vid det tillfället var världens största återförsäljare av Volvo-bilar, kanske med världens största återförsäljare, alla kategorier, de hade då plötsligt en internetsida där man kunde bygga bilar. Och man kunde byta färger, så att man hade en sån här car configurator, som idag är standard på alla biltillverkares hemsidor. Men de var först med det. Och det här uppmärksammade ju Volvo, och då så började man en rolig historia där vi hastigt och lustigt i september 96 lanserar Volvos nya bil som ska ändra imagen på Volvo från den här folkhemsfyrkanten till något lite mer modernt bilföretag. Då lanserar vi i Paris, Bois de Boulogne, på den stora bilmässan C70. Och då är alla de stora där, så att Sören Gyll är där och pratar, och vi har liksom då Tuve Johannesson är där. Vi har specialister från Telia som är med ner. Vid det här tillfället så har hela Frankrike 20 ISDN-linor ut ur landet. Varvid Telia då tar det här teamet med sig, muxar ihop dem så vi får ihop en 2 megabits länk och kan då livesända i en frimärksstorlek med liksom så här bläddrande bilder från den här mässan. Och så bygger Bovetter en Shockwave, föregångare till Flash, presentation där man kan ta Peter Holbury som var chefdesigner för C70, dra honom till mikrofonen och då får man höra det talet han höll på mässan. Man kan också ta Tuve Johannesson, dra honom och så säger han någonting. För nu är Volvo också med i bilden här. Precis, så då var det från Telia som var ett projekt med folk som vi ändå kände sedan ett par år som vi hade jobbat med, så fick vi då ett rent kommersiellt uppdrag av Bilia som sen då Volvo plockar upp. Så plötsligt då så har vi gjort en av världens första produktlanseringar. Kanske till och med säger några den första produktlanseringen av en produkt på nätet. Och det är lite roligt för att Volvo personvagnar var faktiskt det första bolaget i världen som hade en annons på internet. Det var för att Wired ringde till Volvo i USA. De visste inte riktigt vad det var, men de sa vi testar det för det kostade inte så mycket. Så att då hade Volvo plötsligt börjat bygga en sån här legacy. Man var först på nätet med annonser. Man var först på nätet med car configurators och produktlanseringar. Det var egentligen Bilia som var först, men liksom, i den stora... Vilket år är det här då? Det är 96. Och hur ser det ut på ert kontor då? Hur många anställda har ni? Precis, så på vårt kontor 96, då är det ju de här fem personerna. Peppe Birgersson, eller Petter Birgersson har då valt att fortsätta med sina studier och utbilda sig till journalist. Vi har då fått in Peter Svärd som är också en kamrat då, från rollspelskretsarna som är grafiker och AD och hjälper oss att börja få lite ordning på den biten. Och sen så, jag tror det kan vara samma år, kan vara lite senare, men då så köper vi också, gör vi vårt första förvärv. Då köper vi Internet Plumbing AB med två delägare, Olle Hammar och Per Rauer. De sitter i samma korridor på Ideon. Och det är precis då i samband med Bilia-affären så lämnar vi då min studentlägenhet där vi har haft föreningen och där vi har haft, Framfab till och med Bilia. Och då har man en liten rolig historia där vi var ute på Ikea och skulle köpa ett konferensbord där Bovette, som är mycket praktiskt lagd, fortfarande säger att det där har vi inte råd med, det där fina konferensbordet jag vill ha. Och så upptäcker vi då att för att lösa situationen att det är 30 dagars öppet köp. Så då säger vi att om vi får billiga affären så behåller vi det, annars får vi lämna tillbaka det. Och det är lite roligt. Och resten är historia? Liksom. Resten är historia. Jag har fortfarande kvar bordet. Men hur snurrar det på sen? För nu börjar det väl gå ganska snabbt. Folk börjar få internet. Nu ska alla företag ha en egen hemsida. Ja, det är så här. Alltså i efterhand så känns det som att det gick snabbt. Men det var fortfarande väldigt trögt. Men vad som hände då, det var att efter Volvo, då var det så att det började bli fler delar av Volvo. Så efter Volvo personvagnar så var det då Volvo lastvagnar och det var liksom resten av Volvo också. Men det som framförallt hände som var nästa kund, det var att vdn för Manpower Sverige,
som vid det här tillfället körde en väldigt på vår tid berömd liten radioreklam om Nisse. Nisse kunde allt. Han tog då kontakt med oss och hade ett väldigt kort, koncist möte. Han sa att vi måste ha det här nya, vi håller på, vi ska göra reklam, vi ska ta in det här. För det här var då bemanningsföretag, var då helt nytt i Sverige. Det var ett helt nytt begrepp. Och då så sa han de här magiska orden som vi tänkte att det där kanske var något. Då sa han, jag förstår inte riktigt exakt vad ni säger, men ni gör det här åt Volvo personvagnar. Det räcker för mig. Sen var det så att Volvo personvagnar var ju det att, då var det ju inte att vi jobbade med, först var det med bil, ja. Men sen var det ju att det var inte Volvo Sverige, utan vi jobbade ju då med Volvo Cars. Så då var det ju att, då hade ju de nästan 100 länder. Så då byggde vi vidare på den automatiska väven som då blev något som kallas för CMT, Content Management Tool. Där man då hade den och då kunde ju Volvo sätta ramar och så kunde plötsligt då alla länder göra, använda samma presentation fast anpassa den till sitt språk. Återförsäljarna kunde då också bygga upp sina egna hemsidor men ändå på ett sätt som Volvo kunde hålla lite koll på. Och då var det rätt enkelt att sälja in det till Volvo. Vi hade bland annat en återförsäljare i USA som hade gjort en snurrande Volvo-grej i rött med gul text. Och det var bara att visa det för marknadschefen en gång. Så sa han, kan du ta bort det där? Så kör vi. Så det gäller att hitta de här. Men just det här med att det började hända lite grann och att då Volvo var en sån otroligt stark referens. Dessutom så fick Volvo lite ordning på oss. För att Volvo kom ifrån industrin och det var jättebra. De hjälpte oss att leveranser är liksom viktiga, kvalitet och liksom jobba strukturerat. Under de här åren så började du också bli lite kändis. Du är med i branschpress då och då. Som 26-årig vd och precis, börjar bli lite, liksom, ingen har koll på internet. Vi behöver någon som har koll på internet. Jonas Birgersson har koll på internet. Och han är lite annorlunda jämfört med de andra som säger att de har koll på internet. Liksom. Ja, precis. Men, fleecetröja och... Ja, precis. Men det ska man säga att egentligen är det så att jag har ju redan på Sverok-tiden varit med om en sån här både upp och ner. För då var det så att vi var med i Ring så spelar du med Kent Finell. För er i min generation, det blir inte så mycket större än så, på radion. Men då var det ju så att, och vi hade varit med vi hade varit med i ett av Sveriges Televisions mest uppskattade tv-program och visat, det var en av första gången som man pratade om dataspel och visade dem i tv. Så att det, sen blev det då en riktig mediegrej med liksom rollspelsmordet i Bjuv. Så först var vi då ungdomsrörelsernas räddare. Och sen så var vi då den här, det fanns en dramapedagog som hette Didi Örnstedt som skrev en bok som hette Mörkrets armé som försökte måla upp sfär också som ett sätt att ta över samhället. Så att jag hade egentligen varit med, för på den tiden, ska man också komma ihåg, på den tiden så var det att vara med då i TV4s morgonprogram, att vara med liksom i de här tv-programmen med SVT och sådär några gånger, det var en stor grej för att det fanns inte så mycket utbud. Fortfarande, alltså man tänker att ja, men det har väl alltid varit så att det är massor med kanaler överallt. Det fanns 3 kanaler på svenska liksom. I princip, TV3 började komma men det var ingen som tittade på det. Det fanns ZTV som var någonting för Stockholmskidsen. Alla såg samma sak. Ja, den här hyllans hörna liksom. Mm. Men så att egentligen kan man säga så att vi hade ju varit mycket mer kända. Alltså mitt ansikte och person, men också att så, det var ju mycket mer känt egentligen i spelsammanhangen. Sen kom det där internet och då kunde man tydligen återanvända honom och prata om det också. För att det här med Volvo så, det hade folk inte fattat riktigt. Men det var just den här, det är någonting på internet och naturligtvis då, helst om det är någonting som är lite dåligt på internet. Men hur medveten var du om din roll i det här? Att, du, liksom, att du var visionären och du var lite annorlunda och du spelade väl lite på att vara lite annorlunda också? Nej, men det var, jag är ju en sån här gammal, förutom det här då med teknik och så här, så att min grej har alltid varit det med att organisera människor. Och då har jag ju dels naturligtvis så gjorde man lumpen och de här bitarna och fick en väldigt fin ledarskapsbit där. Men sen har jag också teoretiskt, det är en av mina olika, en av mina 3 akademiska små spår här, handlar ju om det där. Så att i mycket av de här ledarskapsbitarna så finns det vissa grundteorier. Men sen handlar det också om det här med att vara dig själv. För att det blir för jobbigt att vara någonting annat om det tuffar till sig runt omkring. Man kan liksom inte orka, man orkar liksom inte spela någonting om det samtidigt brinner i, runt knuten. Så att vi försökte ju vara oss själva i Sverok. Och det var inte så himla lätt att vara med om det när man
Rådsbergsmordet i Bjuv var en sån riktig medieanka. Så att jag ringde och blev förskräckt då när jag var ordförande. Så då ringde jag till åklagaren i Helsingborg och frågade liksom, vad är det här? Kan vi hjälpa till med någonting? Det här med spelen liksom. Det finns ingenting om det här med spelen. Det var en journalist från Expressen som kom in sent. Därför blev det sån här. Men att då vara med i TV4 när man inte var så gammal och folk liksom bara så, känner du dig ansvarig för de här morden i Bjuv? Ja, apropå det, nu hoppar vi fram lite i tiden här, men du var ju med i Ekots lördagsintervju där år 2000 när aktierna börjar falla. Mm. De säger att du tappar 400 000 kronor i timmen vid den tillfället och du får väldigt hårda frågor. Mm. För nu är du liksom en maktfaktor och du är värd god för en miljard står det i tidningar och... Precis. Framfab är god för väldigt många miljarder och har tusentals anställda och mängder av aktieägare. Precis, om man tar den fast forward där så är det så att vi då från 95 när vi då startar till att vi då 99 gör den här börsintroduktionen som då blir väldigt uppskattad. För det är som sagt, att det kunde gå ner så mycket berodde på att den har först gått upp så mycket. Men kurvan gick ju upp extremt mycket får man säga. Ja, precis. Men det man ska titta lite på det så är det så att från då att vi noterades där 99 så är det så att vi har ju gått med vinst. Så att från att jag körde igång med framför, och så var det också roligt att säga att när vi var det här lilla gänget i Lund och var ungefär 50 anställda när vi hade börjat få de här kunderna och sånt där, då kände vi också det att för att försöka... För det var lite läskigt med internet för de här företagen. Man var van att kunna ha kontroll. Det fanns få tidningar, få tv-kanaler. Man kunde ha kontroll på sitt budskap. Och man kände egentligen varenda journalist som granskade ditt bolag som vd. Så var det kastas ut på nätet och där kan alla tycka vad som helst. Och sådär. Så då kände de folk att ska vi nu jobba med de där kidsen? Liksom, då behövde vi kunna vara lite mer seriösa. Så även om vi hade positivt kassaflöde då, under alla kvartal som jag var ansvarig för Framfab utom de sista två, så gjorde vi att så att vi frågade Ingvar Kamprad och vi frågade Hans Rausing om de ville investera i bolaget. Och det behövde vi egentligen inte för det positivt kassaflöde. Det är bara konsultverksamhet. Men då gjorde de det. Och då tog vi in 50 miljoner tillsammans och då plötsligt så kunde man säga att vi har delägare som Rausing. Och du är också regeringens rådgivare här vid den här tiden och partier frågar om du vill gå med. Och... Ja, precis. För politiken började vakna upp lite från de här möjligheterna. Jag var aldrig med i IT-kommissionen, vilket jag fortfarande tycker är lite konstigt att jag inte fick frågan i alla fall. Men det är okej. Okay. Jag hamnade i IT-kommissionen i Australien istället. Men däremot så är det så att politiken, liksom, vi har då liksom olika, vi träffar liksom, inte bara då de här nestorerna i näringslivet. Vi träffar även liksom då Göran Persson, Carl Bildt. Vi har mycket att göra med vår kulturminister vid tillfället. Pagrotsky. Leif Pagrotsky. Och det handlar också om att jag blir inbjuden till det här World Economic Forum. Och liksom, så nu är du ju svensk megastjärna. Jag såg någon så här topplista, millenniets stjärnor och sånt där du... Ja, det blir man blir talesman för väldigt många människor som förstår den nya tekniken och tycker det här är spännande. Sen är det ju så att när vi noteras 99 och det går så pass bra, vi tar in en 375 miljoner eller någonting, läste på plaketten som vi plockade från källan här, då så går ju värdet upp väldigt kraftigt och som när det toppar, men det är en väldigt kort period när det går skarpt upp. Och det är ju naturligtvis en finansiell bubbla. Det är ingen tvekan om det. Men det intressanta är ju att fundamenta i det vi säger är ju korrekt. Det är bara det att ett konsultbolag, även om vi var 3000 anställda, även om vi hade 60 kontor, även om vi var i 13 länder, även om vi jobbade med 7 av de 10 största svenska företagen, även om vi lanserade Ikeas e-handel först i världen, något som Ikea nu kämpar jättehårt med för att liksom vidareutveckla och sånt där med de största bolagen i världen. Och så, där. Så var det ju så att fundamentet i det vi säger att internet kommer vara väldigt betydelsefullt, det är helt korrekt. Den kortsiktiga värderingen på ett konsultbolag med 3000 anställda till 42 miljarder var naturligtvis helt fel. Under den tiden då, hur kändes det? För du insåg det kanske? Vi visste det. Men då är det så att där är börsen en lurig grej. För jag var helt övertygad om att vi var övervärderade till konsultaffären.
Däremot så var det ju så att om vi med vår förståelse kunde värpa ett antal guldägg så skulle ju bolaget kunna motivera ett sånt värde. Och då säger man, ja men det kunde väl inte ni tro att ni skulle värpa några guldägg? Jo, men i Framfabs regi, inom Framfab så fanns ju Jan-Erik Fiske sen tidigare som ju var med redan från Sollentuna-mässan. Där fanns ju även då Jan Nilsson som klev över som var tidigare produktchef på han är också min ålder, Jan Nilsson, som klev över, så han har varit accessproduktsansvarig på Telia. Vi tre tillsammans startade ju då 98 Bredbandsbolaget. Ja, precis. Vi har en hjälm här. Bredbandsbolaget hjälm. Precis. Och då var det ju den här med För ett snabbare Sverige. Och så var det ju då den här filmen som var populär på den tiden, Full Metal Jacket. För det här med Bredbandsbolaget, det är ju en liten egen historia som hör till historien, så att säga. Precis, det gör det ju. Men hur gick det till? Varför startades Bredbandsbolaget 98? Precis. Då kan man säga att genom Jan-Erik Fiske då så hade vi ju jobbat med de här frågorna om hur ska framtidens kommunikation fungera? Allting tidigare har varit baserat på kopparnät, antingen i form av ADSL eller då koaxnät som använder den teknik som heter DOCSIS. Det vi helt enkelt kom fram till, det var att vad man skulle göra, det var att bygga ett tredje nät. Man skulle då ta besväret av att stoppa in en sladd till. Så förutom telefonnätet, kabel-tv-nätet, så skulle man då stoppa in en sån här Ethernet-sladd till varje lägenhet. Du var ju lite, den här järnvägsutbyggnaden var du lite intresserad av, vad jag förstår. Och det är de här historiska skälen, och det är då att vi pratade ju mycket om det här, varför är det här med internet intressant? Varför är det viktigt? Varför behöver det en riktig infrastruktur? Jo, för det visste ju vi från Framfab att det vi ville göra, till exempel så hade vi ju Ola Alvarsson som kund till oss som byggde upp Boxman där man sålde CD-skivor över nätet. Vi visste ju att om bara nätet blev bättre så kunde ju internet skicka musiken direkt, det som idag är självklart för alla. Med iTunes och alla andra olika musiktjänster, Spotify och så. Men vi visste ju det att vi behöver bygga ett bättre nät. Och då pratade vi med Telia om det jättemycket. Vi pratade med alla olika varianter. Och vi hade fått fram ett jättefint material som visar att det här går att göra. Det går att ersätta all Telias koppar med fiber. Och det går att göra det lönsamt. Och det skulle kunna vara en jättebra grej för Ericsson. Precis som man hade fått en viktig kravställning från Televerket för att bygga växlar och för sen bygga mobiltelefoni, så skulle det här kunna vara en tredje grej. Och tyvärr så fick vi inte ihop det, utan Televerket gjorde som till Telia, blev ett kvartalsbolag, och 98 så var det tydligt för oss att det kommer inte att gå. Det kommer inte att bli av. Och det var även diskuterat med Lars Berg och andra i ledningen. Det kommer inte att bli av. Och då visste vi att det gick att göra, och Telia kommer inte att göra det. Och då kände vi, och det är väl mitt lilla bidrag till det, att akademiskt så var ju både Janne och Jan-Erik bättre på mig på de här sakerna. Men den stora bilden och just att, men okej, om ingen annan gör det, då gör vi det. Och hur många var ni då? Då var vi ju jag, Jan-Erik och Janne Nilsson. Och här gjorde jag ett strategiskt misstag. Man får väl förlåta att jag var under 30. Men det var ju det att jag skulle i det här läget ha slutat som vd på Framfab. För jag hade tidigare gjort så att med föreningen så hade jag kört den från 87 till 91. Med Riksförbundet körde jag från 91 till 95. Och här då, det här var ju 95 till 99, så i slutet på 98 här så hade det egentligen varit dags att hoppa på Bredbandsbolaget och köra det istället. Men då var det ju väldigt många som ville att jag skulle vara kvar på Framfab, så då var jag det. Men det var ett dåligt beslut historiskt. Ja, för du hoppar av sen, eller? Just det, november 2000 så blir det omöjligt att vara kvar. Titta på den här, ska se. Ja, kanske. Där. Där ser vi en liten bild på Jonas som leker med klossar här, tror jag, framför män i kostym utan ansikten. Exakt. För då hamnar du på Framfab Labs, och vi sitter ju i de lokalerna just nu. Precis. Men då, och då kan man säga, då är väl Framfab en del av den historien är över. Ja. Men Bredbandsbolaget. Precis, men för att avsluta det där, så det är två saker om Framfab som man inte känner till. För det första så var det så att jag klev ner där, det berodde på att, och det har vi inte pratat så mycket om externt, det berodde på att det fanns en jättekonflikt. Vi såg två helt olika vägar framåt.
Jag vill ju då göra mer av det här guldäggsvärpandet. Och det var ju då att, ja men varför trodde jag det? Jo, för att vi hade ju då skapat bredbandsbolaget. Så att om vi kunde, om Framfab skulle fortsätta vara en organisation som skapade sådana produktbolag inom det nya, då kunde vi ha det som huvudverksamhet istället för att sälja konsulting. För konsultingen var jättebra, vi lärde oss jättemycket, vi fick jättemånga fina liksom, kontrakt. Jag tror vi hjälpte många kunder att komma vidare. IKEA kom igång med e-handel, Volvo blev jätteduktiga på det här med att sälja bilar på nätet och sånt. Men 98-99, då var många i fatt. Och dessutom så var det fullständigt övervärderat. Så att det vi hade då som intern diskussion, det var att jag och Ken Seder ville, han satt också i styrelsen då, vi ville sälja konsultdelen och fortsätta med den här utvecklingen av nya skapa bolag helt enkelt. Och då hade vi ett bra erbjudande. En av de stora internationella konsultjättarna. Vilken då? Det spelar ingen roll. Men det var preskriberat. Ja. Det var Capgemini. De ville, Tito och Capgemini var intresserade, men framförallt de här två. Och vilken prislapp då? Det här var ju att det var en relativt bra prislapp. Det var ju en konsultvärdering. Alltså det var en sund, bra konsultvärdering. En person har så här många timmar, man kan ta så här mycket betalt, har man så här mycket beläggning så tjänar man så här. Men vi hade kunnat flytta över dem som ju hade problem med att de inte ansågs kunna det nya och sådär. Vi kunde flytta över den stora mängden människor, behålla ungefär 100 personer. Och sen gjorde vi det att vi hade ju satt in kapital. Vi plockade in över 1 miljard nästan på pricken på Framfabs högsta värdering. Det betyder att vi tog in kapital väldigt billigt för aktieägarna. Och det var ju att vi hade den här som vi kallade vår krigskassa. Den här, vi såg att det skulle bli oroligt här framme. Vi såg att värderingarna var för höga. Men då är det här problemet. Om du precis har köpt, om du hade varit en aktieägare och flytt Sparbanken i Spånga hade sagt till dig häromdagen, det är klart du ska ta 10 000 av dina sparpengar, hälften av ditt sparkapital, och du ska köpa Framfab-aktier. Och så hade du gjort det. Om jag då dagen efter har gått ut och sagt, vi är sjukt övervärderade. Mm. Dels får man inte göra det enligt börsens regelverk. Man får inte uttala sig om sin egen värdering. Dessutom, men det hade jag kunnat skita i. Men dessutom så hade jag känt att det hade inte varit rätt. Mm. För att det var väldigt många småsparare som fick just såna här råd att gå in i Framfab. Men du sålde inte själv av dina aktier va? Nej. Och det var ju då... Men det gjorde andra. Jo, men det var ju lite då... det har man ju ingen tack för historiskt. Men det var ju för det här med att se sig själv i spegeln. Och vem är jag? Och vad ska man leva för liv? Och så va? Så då sa jag att okej, det här kommer ju att gå ner. Det kommer ju gå ner kraftigt. Men jag är med på upp och ner. För att jag kan ju inte gå ut och säga det. Men jag kan ju åtminstone låta bli att berika mig själv på den information jag har, när de andra inte får den. Men chansen. Sen har du ju fått lite miljoner här och där, ja, genom bland annat när bredbandsförlaget såldes. Så. Precis. Så att du har så du klarar dig. Absolut, och det hade jag innan också, för det handlar ju det här om vad man har för utgifter. Där jag har ju alltid haft en idé om att man ska försöka vara försiktig med fasta kostnader, för att man inte ska låsa in sig själv så att man inte förfogar över sin egen tid. För tid är ju egentligen det enda man har. Men det som var intressant då, då hade vi alltså det här, vi hade 1 miljard på banken i Framfabs kassakista. Vi hade ett helt okej bud på att flytta över konsulteriet. Och då hade vi dessutom startat bredbandsbolaget. För bredbandsbolaget, det var också att det blev en del uppsida till, vi sålde alltså, vi startade det och gav en del av det här till Framfab, så det blev en liten uppsida där också. Och då kom jag ihåg, för det kvartalet var ett roligt kvartal att rapportera. Då hade vi nämligen en intäktsökning på 1234,5%. Och då blev det 1, 2, 3, 4, 5. Därför lätt att komma ihåg. Men det berodde ju då på engångsintäkten när vi sålde aktierna i bredbandsbolaget. Men det var ju den verksamheten som jag hade velat fortsätta utveckla. Jag hade haft 1 miljard, jag hade behållit de 100 bästa, kanske 200 bästa medarbetarna. En produktifiering. Och sen hade vi då kunnat plocka upp en hel del bra idéer. För vi visste att det skulle bli lite tufft väder. Lite som Google eller
dagens jättar. Ja, liksom plocka upp, precis, plocka upp några idéer och sen har man kunnat då satsa och hjälpa dem och sen har man kunnat liksom då. Det hade kanske inte lyckats. Men trots det, trots att vi då var oense och då sa jag att okej, jag vill inte köra konsultverksamhet. Man måste ju ha 100% sats, tro på det här och det har inte jag. Jag vill inte köra det vidare. Och då slutade det med att jag klev ner i november 2000. Jag vill ju fortfarande tänka att det var mitt eget beslut. Men hade jag inte tagit det beslutet själv så hade jag nog fått hjälp med av de där ansiktslösa och då tar den eran slut kan man säga. Och du... Precis, men som en rolig fotnot bara för att avsluta Framfab. Framfab var ju på, under vår tid då, den största webbkonsulten som då hjälpte folk med handelsgrejer och webbsidor, hemsidor på, i världen utanför USA. Det fanns två bolag i USA som var större. Men utanför det så var vi nummer tre och vi var störst utanför USA. Och det roliga som ingen känner till det är att Framfab gick sedan ihop med Ikon och utan de här, den här miljarden i kassan så hade man aldrig överlevt. Man fick göra massa nedskärningar och sånt där. Och man fick slå ihop sig med Ikon och så. Men man är faktiskt fortfarande, för det första så finns man. För det andra så är man faktiskt tredje störst fortfarande i världen utanför USA. Och vad heter man nu då? Nu heter man LBI. Men det var en lustig grej för att i och med att det slutade skriva... Och även bredbandsbolaget har det gått bra för. Ja, bredbandsbolaget då, det var då 98, jag satt som styrelseordförande och sen så såldes det då, fast forward kan man säga, då såldes det 2005 för $1 miljard till Telenor. Och där fick jag då lite pengar för det. För den här mediebilden, eller bilden jag tror att många har av dig är IT-bubbla, krasch, inte så bra på pengar. Precis. En tanke, jag tror att många har. Precis. Har du något svar på det? Eller? Ja, eller så här. Nu har jag fått förmånen att i många år då jobba med mitt favoritprojekt. För det var ju också förutom bredbandsbolaget så fanns det en annan produkt som vi tog fram under Framfab-tiden. Dels var den här produkten med CMT som Volvo använde. Sen var det då den här produkten som heter Brix som vi har fortsatt jobba med sedan 98. Vi har någon nalle här. Brix. Ja, det är en annan Relax, produkt. Det. Men det finns många fina produkter. Brix, ja, Brix glas till exempel. Men det som var intressant var att på bredbandsbolaget så behövde vi ett system som skulle hålla reda på kunder och ekonomi och teknik. Och det man kallar för affärsstödssystem. Och det är jättesvårt att bygga. Vi trodde det skulle ta 3 år. Nu har vi hållit på med det i 15. Så att i mediaskuggan så har vi i lugn och ro byggt upp den här verksamheten med dels Brix och sen har vi då en annan verksamhet som heter Via Europa som var då först i världen, 3 killar i Stockholm, inte jag, Fredrik som kom på det här med att man kan bygga öppna nät. Så att när man, precis som vill med bredbandsbolaget, bygger nya nät så kan man istället för att låsa in dig till en leverantör bygga en neutral marknadsplats och låta kunden välja mellan vilka leverantörer de vill. Och då bygger de inbyggd konkurrens så att säga. För bredbandet har ju ändå blivit det kanske ditt mest fysiska bidrag till svenskt internet. Vad tycker du själv? Så hur viktig har du varit? Det är alltid svårt som man är svensk. Så hade jag varit, nu har jag haft förmånen att jobba i den här branschen så länge. Jag har en massa vänner i Silicon Valley. Jag har vänner liksom, entreprenörer i Europa och sånt. Men hade jag varit amerikan så hade svaret på frågan varit om jag inte var bra på pengar. Varför har jag då startat liksom, 2 miljardföretag i dollar innan jag var 30? Så att, det är ju bra jobbat av någon som inte är så bra på pengar i så fall. Tänk om han lär sig bli bra på pengar. Vem vet? Ja. Men, och vad gäller bredbandet? Ja, och när det gäller bredbandet så är det ju så att ett av mina personligen finaste ögonblick i min tidiga karriär det var ju när Östen Mäkitalo, som jag då tycker, om man ska välja en person, det är ju alltid många personer inblandade, är liksom fadern till mobiltelefonin. När han sa till mig när vi träffades att vad som än händer så kan de aldrig ta ifrån dig att det var du som satte igång bredband. Det ska vi säga också att det där 98 så hade ni ett avtal med HSB i bakfickan också. Precis, så att 98 så var det då att vi startade det här bolaget och det var flera som hjälpte till då så att vi hade ju jobbat med Telia alla de här åren för att få fram den här planen som Telia sen tackade nej till att köra.
då startade vi bredbandsbolaget. Det gjorde ju också att dagen efter vi gick ut med det här, då var vi 2,5 personer om perm och sa 10 megabit, dubbelriktat, 200 kronor i månaden. Då gick ju Telia, som vi hade försökt få göra detta i 5 år med ledningens stöd. Dagen efter då säger de, det man inte kunde göra på 5 år, på 24 timmar så sa de, vi ska göra samma sak. 10 megabit, dubbelriktat, 200 kronor. Och vi var först. Det är jättekul. Och sen så då dag 3 så hade vi då det här avtalet där HSB då, det ska de ha stor cred för, vågade satsa på det här nystartade bolaget och sa, vi ska ha detta till alla våra lägenheter. Och det var så du blev, eller fick smeknamnet Bredbands-Jesus. Ja, vad tycker du själv om det? Ja, det kan vi prata om, en liten historia i sig. Men det som hände då var ju att det är klassiskt entreprenörskap. Vi har förberett oss jättelänge, sen hände saker väldigt snabbt. Vi trodde ju då att vi skulle få göra detta, till jag vill inte göra detta. Nu ska tydligen till jag göra detta. Och sen har vi då det här med HSB. Plötsligt ska vi då, så 2,5 personer om perm, leverera ett par 100 000 anslutningar. Ja. Det här gick vi då och pratade med Ericsson. Tyvärr så slutade det med att Ericsson då, det gick hela vägen upp till koncernledningen, två olika åsikter där. Telia var ju rasande och sa att ni får inte sälja en enda grej till dem. Tyvärr så blev Ericsson den stora förloraren, för de levererade varken till bredbandsbolaget tidigt eller till Telia. För i slutändan så valde Telia Alcatel för sina ADSL-växlar då. Men då var vi väldigt besvikna, för vi tänkte att Ericsson skulle göra detta. Och så hade vi fortfarande lovat HSB. Det som hände då var att Intel, alltså de som gör processorerna, hade då upptäckt det här, forskat lite på detta själva, jämfört med våra anteckningar, tyckte att vi hade ungefär samma uppfattning. Bestämde sig då för att men vi satsar. Så då investerade de i bredbandsbolaget. Första gången de investerade pengar i Skandinavien. När det här med Ericsson inte funkade, då fick vi Cisco genom Intel. Fick vi bra kontakt med Cisco. Och Cisco bestämde sig då för att satsa över 250 miljoner i leverantörsfinansiering. Det är också en lite rolig historia. För att då var det ju att mina Stockholmskollegor då hade, Janne och Jan-Erik, hade pratat med Cisco och så ringde de och sa att vi har fått leverantörsfinansiering med 250 miljoner. Det är ju jättebra, tyckte jag. Och så skulle jag åka upp på tåget nästa dag och så tänkte jag på det på tåget och gjorde lite kalkyler där att ja, men det borde räcka till att bygga Stockholm. Liksom. Jag tänkte att då bygger vi ett Stockholm till HSB, så blir de lite glada och så kan vi fixa det andra sen. Och sen när de kommer fram så visar det sig att det är 250 miljoner dollar. Jaha. Ja, men då har vi ju finansiering klar. Och sen hade vi också med oss, vi hade ju då med oss, förutom då Ingvar Kamprad och Hans Rausing som har trott på oss innan, som också var med lite grann här, så hade vi också då förmånen att få med Investor, som ju har varit väldigt traditionella och sådär, och då satsade de på detta också. Och då var det faktiskt Börje Ekholm som sen blev vd för Investor, som var projektledare och var väldigt, väldigt duktig och väldigt drivande och var ett bra bollplank för oss. Så det var kul. Men runt om i världen idag, för att det är ju så att vi har haft en låg profil i Sverige, men i resten av världen så är man i bredbandsfrågan ungefär där Sverige var 98-99. Nu börjar det bli hett. Politiken har det här som en topprioriterad fråga. Hur ska vi bygga ut det här med bredbandet? Det som vi nu har haft i Sverige nästan 15 år. Och det roliga är att det är egentligen nu vi ska se om den där Birgersson har någon koll på det här med pengar och har man någon koll på det här med bredbandet. För det är egentligen nu vår erfarenhet i Sverige är som mest värd om man vill bygga export. För om vi tittar på visionen här då, om vi avslutar med blicka framåt. Precis. Vad ser du i din spåkula sen? Precis. Om man bara tar då, om man tar nuläget, så är det så att på kort sikt så är det så att Sverige kommer, det som Sverige redan har, och det är att vi har supersnabbt bredband. Det finns inga begränsningar på det fasta bredbandet. Betalar du dina 200-300 kronor i månaden så kan du köra hur mycket du vill, uppåt och neråt. Det ledde till fantastiska innovationer. Det ledde till bland annat, och det säger de ju snällt själva. Niklas Enström säger det ibland om Skype. Vi har liksom fantastiska saker här med Spotify. Då säger de ju att med ett bra bredband så kunde vi bygga tjänster tidigt. Sen får de andra bättre bredband, då kan tjänsterna expandera. Men vi har ju fantastiska tjänster. Och sen har vi också några saker som att HBO och Netflix lanserade ju sina sådana här tjänster utanför USA. Och i USA så är tjänsterna mycket begränsade. Så att vi har ju ett mycket bättre utbud av video på nätet. Så att
det här beteendet av att göra saker och ting på nätet, där ligger Sverige väldigt, väldigt långt fram. Så att i nutid så är det så att de stora länderna i världen, USA, du har liksom massa projekt i Asien, du har projekt i Europa. Här försöker man då komma ifatt det Sverige redan har. Och det är det ju 1000 megabit dubbelriktat och att du då är kopplad till en öppen marknadsplats. Bara det är ju en exportmöjlighet. Inom telekombranschen så kallas det här med att byta ut all koppar mot fiber, det kallas för the trillion dollar question. Det kommer att göras, frågan är bara av vem. Och här är ju då, även om det inte är känt i Sverige, så här är ju då det här BRIC-systemet och det här via Europa med öppet nät. Vi är ju i högsta grad delaktiga i detta och jobbar idag i 6 länder och så. Kan bli någonting, kanske inte bli någonting. Men det är ju liksom nutid. Tittar vi sedan ett litet hack framåt och säger vad kommer hända de närmsta 10 åren, då är det ju väldigt, väldigt mycket saker som kommer att hända. En sån jätteviktig sak som kommer att hända, vi pratade ju alltid om jordbrukssamhället, industrisamhället och nätverkssamhället. I nätverkssamhället så kommer vi nu att se andra vågen i nätverkssamhället. Det är när man kombinerar den digitala infrastrukturen, de digitala produkterna och tjänsterna med artificiell intelligens. Och det är det här gamla Turing-testet. Om du sitter och pratar med någon på nätet eller du sitter och pratar med i telefonen och du inte längre kan avgöra om det är en dator eller en människa du pratar med. Naturligtvis kommer väldigt mycket att förändras på arbetsmarknaden. Alla de här människorna som idag jobbar med den sortens enklare service, att ringa till någon som egentligen googlar åt dig eller läser något internt dokument om har du startat om ditt modem. Det kommer datorerna att göra. Sen har vi den här med nästa nivå av AI och det är det här då med självkörande fordon. Och då ska man bara ta en liten sån snabb anekdot och det är det här med att varför folk ofta tänker fel om framtiden. Det är för att utveckling är exponentiell. Människan tänker grundläggande linjärt. Vad betyder det då? Jo, om man tänker så, exponentiellt är ju det här att idag är det 2, imorgon är det 4 och sen är det 8. Det är det att det tar tid i början. Och sen så när de här då skär varandra så är det så att det betyder att man överskattar enormt tekniken tidigt. Det är precis det som händer med internet. Man överskattar internet, hur man underskattar hur lång tid det kommer ta. Man överskattar de kortsiktiga möjligheterna. Men när kurvan sen sticker, då underskattar man tusenfalt hur stor förändringen kommer att vara. Det tar längre tid, men det blir tusenfalt mycket mer. När tror du robotarna kommer att ta över? Och då ska man bara ta en liten anekdot. Så är det så att redan idag, vi började prata om spel, för att knyta ihop det med spelpunkten också. Idag så är det så att Google har ett litet projekt, jag tror det heter Deep Thought eller någonting sånt. Deep Mind, Deep Thought. Där man ger det dataprogrammet ett enkelt dataspel. Den har inga instruktioner förutom att den här siffran, den står high score, den ska vara hög. Och då är det väldigt roligt, för det finns det, man kan leta upp det här på YouTube idag som ett exempel. Och det är då att det illustrerar också den här inlärningsfunktionen. Så det är det så att när den börjar spela då, när den har spelat i 2 timmar, då spelar den i början så spelar den jättekast. Den missar bollen och att man ska ta det här med breakout. Man ska studsa bollen och ta bort det klossa. Efter 120 minuter så missar den inte mer. Så det tar 120 minuters experimenterande. Och då tittar man då, om man då jämför med den utvecklingen. Men datorer är jättedåliga på att spela dataspel. AI kommer aldrig att hända. Ha ha ha, kolla det, det som vi har med robotarna nu. Titta när roboten, den ramlar, den kan ingenting. Efter 120 minuter så missar den aldrig. Efter 240 minuter så har den kommit på att man ska försöka gräva ett hål i kanten för då kan man få den att studsa där uppe. Så att efter 120 minuter så finns det egentligen ingen strategi som en människa har kommit på 20 år som den inte har räknat ut. Den kanske kommer att hitta en ny strategi som vi människor inte har kommit på. Och det är väldigt begränsat, men det är just att förstå. Men var är vi på den här kurvan nu då? Och det är det som är intressant, att vi är just en sån här brytpunkt. Alltså den första självkörande bilen, Stanley, är knappt 10 år sedan. Redan idag så är det så att Google har idag hundratals bilar som får lov att köra själva i Kalifornien, i riktig trafik. Den lilla datamängd
som de, alltså tänk dig det här spelet där den testar. Den lilla datamängden som de har samlat ihop av att köra bil, några hundra bilar i mindre än ett år i Kalifornien, gör redan att de kör redan idag bättre än någon människa. När man då tänker att det kommer inom, säg, 10-15 år, så kommer det att finnas hundratusentals sådana här bilar. Det de lär sig varje dag om vad som kan hända i trafiken kommer ju vara helt omöjligt för någon människa att i någon situation konkurrera med. Kopplar du det till att idag så är det så att i alla delstater i USA, utom de som ligger precis längs västkusten och de som ligger precis längs östkusten, så är det vanligaste yrket för män att framföra ett fordon. Så då börjar man se lite av de här förändringarna som kommer att komma. Jättemycket sådana här saker. Och då har det varit alltså förändringarna som har stor förändring för liksom mänskligheten och det här med intjäning och det här med liksom var olika länder är framgångsrika eller inte. Det kommer att vara stora förändringar på detta. Och de kommer att komma relativt snabbt. Men då är vi fortfarande i nätverkssamhället. Men här kommer vi behöva ta tag i sådana här saker som, ska man ha en medborgarlön? Vilka uppgifter ska göras och hur ska vi ha liksom ett civiliserat samhälle när väldigt många människor på kort sikt inte kommer att behövas? För nya jobb kommer att skapas. Men frågan är i vilken takt? Jag skulle säga här att du är med i Piratpartiet nu. Så nu är du mer politiskt engagerad. Jag är politiskt engagerad. Jag har en lite låg profil. Men jag tror att de här, man måste ta nätverkssamhället på allvar. Och då tycker jag att Piratpartiet är de enda som åtminstone har försökt prata om det. Men efter, om vi letar lite kristallkula som avslutning, så är det så att efter nätverksamhället, vad kommer efter då det här digitala? Jo, nästa stora grej, det är det här med omställningen till energi. För det är så att energisystemen idag är jätterationellt uppbyggda för hur det såg ut i slutet på 1800-talet. Stora centrala fabriker och sen har man då elnät som är byggda. Elnäten är otroligt, alltså el är otroligt svårt. Det är momentant, det går inte att mellanlagra. Man måste i samma ögonblick som det produceras ska det konsumeras. Och så har man stora effektförluster på avstånd. Vad som kommer hända nu, och det kallar vi för energisamhället, efter nätverksamhället kommer energisamhället, det är att med den trenden vi har nu på solceller så kommer du att bygga om energisystemen i grund. Det kommer att betyda att hushåll, små samhällen, kan bli i princip självförsörjande. För det innebär att du kommer att ha dina solceller och du kommer att bygga så att först så har du solcellen ger energi till ditt hus, sen så kopplar du det till grannen och sen så om du behöver och grannen inte behöver så kan ni dela. Så då bygger man det som man bygger från internet. Man bygger från närmsta punkt till närmsta punkt. Det innebär att centralstaten får en väldigt tuff tid att motivera vad är deras roll när energisamhället görs helt oberoende på det sättet. Men det är också en väldigt positiv grej. Det betyder att vi kan få ner miljöförstöringen jättemycket. Vi kommer också då få, idag så pratar man om allting att man ska spara energi, vilket är helt fånigt. Det finns en konstant mängd energi. Men grejen är att i energisamhället så kommer du ha ett konstant överskott av energi. Så då kan du, hur ska vi använda den? Till exempel bara en liten gradhöjning på marken så fort det börjar snöa gör ju att du behöver aldrig röja snö för att det smälter liksom alltid. Så istället för att spara energi så kommer det vara hur kan vi använda energi för att göra olika saker. Och då kan du skapa vatten till exempel. Alltså du kan avsalta vatten och sådana saker. Massor med speciella saker i energisamhället. Och sen så efter energisamhället, det är då det biologiska samhället. Alltså när vi kommer då kunna göra... Hur lång tid bort är vi nu? Det är svårt att säga. Det är det som är det svåra att säga. För det är samma sak som det här med posten och Telia, passagen. Och tänker du under vår livstid? Eller? Absolut. Absolut. I alla fall din. Ingen skillnad. I det biologiska samhället säger då finessen att du kommer kunna ha material som har regenererande egenskaper. Till exempel det här med att du kommer kunna ha DNA-anpassad medicin. Idag gör vi en generisk medicin som passar statistiskt sett för en 50-årig fet amerikansk man. Nu kommer man att nypa till blodprovet och sen så 3D-skrivaren är kul. Men inte om du jämför med skrivaren som skriver ut den medicinen du behöver för hur du mår just nu. Din unika DNA plus hur mår du just nu. Och så får du den tabletten utskriven hemma. Och vadå brist på någonting? Det är bara ett recept liksom. Och sen också det här med att om du skrapar bordet eller någonting. Om du då får de här regenererande egenskaperna att det där kan läka. Att du kan få material som faktiskt kan omforma sig.
Det kommer också vara det biologiska samhället. Sen ligger jag i kistan och har inga problem. Det får bli slutorden, tror jag. Tack så mycket, Jonas Birgersson, för att du tog dig tid. Tack så mycket.